Heal me, Mercy. Slap the Sen. Get her. Get the Mercy. Behind you, behind you. Nice. My fucking god, guys. Winnable, winnable. Who? Big dick. Big vagina. Nice. Mercy sleep. Oh. Survive, no. Nice, huge. Huge picks. My god, nice. Nice, yes. Beautiful. Jajamän, då är det dags för en vägen till Grandmaster. Lite special edition. Jag slängde ihop lite highlights där från mina placements på CBN. Mitt ryska smurfkonto. Och så blev det såklart Paris. Och då tänkte jag, jag spelar bara liksom lite chill. Och så kan jag dra en commentary över den. Little did I know att det skulle bli typ en av de längsta matcherna någonsin. Men då tänkte jag, det är bara en klassisk post-commentary som jag sysslade med väldigt mycket förut. Jag spelar såklart Torbjörn. Sen byter vi till lite Hanzo. Spelar jag någon mer också? Kan vara så, men jag är inte helt säker. Men det är väldigt, väldigt kul att den här gubben, eller vad ska jag säga, den här kontot är betydligt mycket högre. Eller var det i alla fall, för nu har jag tankat lite rank på det också. Jag känner att det coolaste hade ändå varit att bli kört tillbaka till Grandmaster på main kontot. Så det gör inte så mycket, men alltså ibland vissa dagar så är det helt omöjligt att förlora i Overwatch. Och sen så dagen efter så kanske det går riktigt bajskorv då, helt plötsligt. Det är som att det spelar ingen roll vad man gör ibland. Det handlar bara om att man har ibland lite otur och sen spelar man ju bättre och sämre beroende på vilken tid på dygnet det är. Det känns som att jag spelar bättre på kvällarna och nu så spelar jag lite på morgonen för att räcka och man bara okej, ja det gick ju dåligt då helt enkelt. Men hur som helst, varför gillar jag att spela Torbjörn? För han är cool och han är ganska liten och gullig. Nej, vad ska jag? Alltså Torbjörns shotgun som man använder på högerklick på dator är ju sjukt kul att använda. Alltså den är ju verkligen, det ska inte säga att den är OP, men den kan verkligen göra mycket skada på det. Sen så hans mus 1 gör ju mycket så fort man får ett bra HS med den. Så den har ju en projektil, vad ska man säga, tids på sig. Så den är inte så att den träffar direkt typ som Soldier eller McCree eller Widow eller Ash. Eller inskopad annarskott, typ. De är ju hitscans. Och förutom det så tycker jag att det är ganska kul att spela Overwatch just nu. Alltså förutom när man förlorar, men oftast så vinner man ju. Nej, det gör man inte, men för det mesta så är det rätt roligt. Och det är ganska kul att nu har kanalen typ, oj, har den typ haft
2-årsjubileum. Det är väldigt viktigt, tänker jag säga också bara, att om ni tittar på kanalen, att faktiskt prenumerera och aktivera klockan, för då får man ju en liten pling eller en liten notification varje gång jag laddar upp. För det är ganska ofta som jag, när jag var inne och kollade på mina stats, så många som kollar på kanalen som inte är, är subscribade, och då menar jag, ja, hallå, ni har ju värsta valet att trycka på mega subscribe liksom, för att få alla bästa T-bands videos. Sen så vet jag inte riktigt vad andra spel jag är så sugen på att spela. Det är typ Apex var ju jättekul när det kom ut, men nu har jag inte lirare på ordentligt på ett tag, men jag hoppas att det ska fortsätta typ leverera i just, och skönt att jag fick Queen där alltså, i nästa säsong, för de kommer tydligen med en säsong 2, och så kommer de komma med lite competitive på det. Så jag hoppas att det blir bättre efter ett litet tag. Men här så är det typ Fortnite är fortfarande kul när jag spelar med någon, men jag kan inte liksom se mig själv sitta och spela Fortnite helt själv. Så jag vet inte, kanske man börjar bli lite för kräsen. Jag undrar så här spontant vilket spel jag egentligen, vad är jag ser fram emot också. Halo på PC, det ser jag verkligen fram emot. Jag har inte spelat Halo Reach på, jag vet inte hur länge, och det ska bli helt magiskt när Halo kommer till Steam. Så då kan man bara spela med alla sina kompisar, och det första jag tänkte göra är att spela igenom Halo Reach och sen köra typ mest troligt kanske typ Halo 5 och Guardians, och sen så kommer ju Halo Infinite. Det där playet han gjorde, då tänkte jag bara, nej, nu är det nog över den här maskinen, för han var ganska duktig. Men det hade varit intressant att veta vad ni sitter och spelar nu, och om det är något spel som ni ser fram emot. För efter E3 nu så har det kommit sjukt många nya trailers. Det som jag kanske framförallt ser fram emot är nog Halo, för jag har alltid gillat Halo. Sen så har ju Call of Duty fått en ny trailer, Modern Warfare. Och så skulle de väl remake Call of Duty 4. Nej, eller? Vänta. Eller drömmer jag det här? Jag vill bara, de har ju redan remakat Call of Duty 4. Ska de remaka Black Ops, var det de skulle remaka? Och det känns ju lite som en cash grab. Men Black Ops var ju faktiskt en av de bättre Call of Duty som jag har spelat någonsin. Torb ulta lite. Jag har märkt att det är inte så super value att göra som jag gjorde där. Oftast får man inte så mycket om man bara skjuter liksom lite sporadiskt. Det är bättre att använda Torb ulten till att verkligen lägga en matta över någonting, över typ hela området. Så blir det lite lättare. Men hur som helst, åter till snacket om nya spel. Sen så, jag har ju aldrig spelat The Last of Us. Och det har jag ju hört ska vara helt magiskt. Så jag funderar på att dra typ, det kanske är ett sommarspel. Man ska sitta och chillspela lite mitt i natten typ. Eller mitt i natten, men sent på kvällen. När det börjar bli lite mörkt och bara kanske komma in i det. För jag har hört att det ska vara otroligt bra story i det. Men jag har aldrig spelat det, men snart kommer ju en tvåa till det. Och alla säger att det är typ det bästa spelet man kan spela. Men jag vet inte om det kanske bara jag, eller kan man få lite panik när folk bara, ja, men du måste spela det, så himla bra. Det är typ som när någon säger, ja, men du skulle verkligen tycka om det spelet, eller den serien. Och då känner man bara, ja, men du känner mig inte så jävla väl, och jag tycker inte om att du typ tvingar mig så. Så blir man typ lite så här irriterad, så sätter man sig på kärringen på tvären typ, och inte riktigt vill låta dem någon vinna. Så att någon tipsar om det. Och på tal om det, Chernobyl. Ja! Vilken bra serie. Herregud, det känns himla coolt och gött att det var en svensk som har regisserat det. Johan Renck. Inte för att jag hade stenkoll på honom, men var innan och kunde googla sen och sitta på IMDb. Men alltså shit, det är verkligen en jättebra serie som jag rekommenderar. Sen så var det ju kul att nu ska ryssarna göra sin egna Chernobyl-serie för att visa vad som egentligen hände. Och då har de typ hittat på att det fanns en CIA-agent som var ansvarig typ för det. Så vi får väl se hur det går helt enkelt. Nu så känner jag att den här videon är, jag är inte ens halvvägs i commentaryn, och jag vet, jag har inte förberett jättemånga topics mer än att jag vill bara säga hej och påminna er om att hänga lite grann. Och sen så tänker jag att ni får se ranken i slutet av videon, och så släpper jag upp commentary, och det kommer ju vara på engelska, eller commentary, pratet, det kommer ju vara på engelska med dem jag spelar med. Men ni kommer ändå förstå sammanhanget även om man inte förstår engelska. Och så kan ni bara sitta och mysa. Kanske någon som kommer sätta upp den här på iPaden eller på TVn och sitta och mysa och titta lite gameplay. Jag har klippt bort alla deaths i videon också eftersom jag inte pratar över dem. Så det kommer gå hyfsat fort i alla fall. Nu så tycker jag att ni har en feting like på videon. Kolla ranken i slutet och så syns vi i nästa video.
Where's the Hanzo? Nice. I suck, dude. Hog behind. Yep. Yeah, this is gonna be scary. We gotta wait a little bit. Nice. The Lucio is throwing so hard. Yeah, but it's their Lucio. Wait, no, we don't have a Lucio. Oh, she's slow, dude. You got this. Yeah, their Lucio is throwing, dude. Uh-oh. Oh, he's throwing. I lose this feeling, we need to just kill him. Yeah. Just going for boobs. But that's what you're supposed to do. What? That's what you're supposed to do. Yeah, well, but it's like too aggressive. There's no such thing. Yeah, I'm sure. Team up for special attack. Huge. I got my core here. Hog is close to Hanzo on the right.
Oh. Oh. Oh, I didn't even fucking see it. Oh my god, I'm an idiot. What the fuck? Come on, Saria. Yep. Got him. That was a fucking sick shot, dude. Break the shield. I got a dragon. Huge! There's an Orisa or something sleeping? And a Hanzo far back. Okay, we almost have, we can do a grab afterwards. They will have beat, right? They haven't used that. Uh-oh. Oh, I'm popping off, boys. I am ready to unleash the dragon. Okay. On a one. I fucking... We're doing it. Come on. That's fucking huge. That is such a fucking crazy game. Toril Altavata. They have a Reaper and a Pharah. That could be a problem. Hanzo on the bridge. I don't know. I can't get close to freeze. Oh, fuck.
You want me to swap off May or not? I'm gonna try to do an early May, and maybe we can only do that. Hi, Blizzard. Nice. Where's the Pharaoh? Hell yeah. Woo. Play of the game. It's bra jobb. Det var det jag tog. Hither. No, that's Finnish. In Swedish, kissa means pee. GG's. See what rank we get. Han var bra! Åh, herregud vad bra.